välkomna till vlogg 5! Ja, just det! I den här vloggen så har vi några nya medlemmar i vår kanal. Och de heter Niklas och Leo! Läget då, wow! Ja, men båda de är kvar i vår klass och nu ska vi göra lite roliga saker med dem. Nu är det dags för frågesport. Okej, vem är vem? Jag är Leo. Jag är Niklas. Hur gammal är ni? 10. Vad är er favorithobby? Får fråga. Favorithobby man har? Typ sport. Okej, vilken skola går ni på? Segeltorpsskolan. Jo. Du då? När är det den på? Vad är din favoritsrätt? Svår fråga. Ananas. Vad sa du för att säga? Min är ananas. Min är bananas. Din är äpples. Nej, min är faktiskt mangoas. Okej, det var allt för frågor. Kolla! Det var inte bra. Nu är denna avsnittet klart. Men jag vill bara säga en sak till. Jag har tagit bort mina 4 steg.